Okay. Wow. Yeah. Look what he has. Right there. That's a man. What is that? Jesus, what is that? Damn it. I'm gonna kill you! Be good. I'm gonna kill you. $0.35 for me. What? I'll eat it. Post office. Non credo che sia proprio lui, pastore. Uno observare che cosa, uno observare che cosa. Sorry.
salga. Por la metanza. La metanza. Por Dios. Entra bien. Ah, bueno. Vai, ma ridelo, poi mi è fatta un po' troppo. Fallo in mezzo. Dai. Smacchia. Ho preso. Tu chiesto. Mi pareci, mi pareci. Ah, fita di lui. Caffè qua. Jag ska sprida kaffet. Sulla data da quanto tempo non è stato. Ho scopo. Cosa c'è? Laura. Laura. Questa posso vedere con gli occhi posso scrivere vedete sto a attaccare Så går vi in här. I should pass on my compliments for your handling of that situation before. Not now, it's thunderstorm outside. Lavish collection. Free.
20 graus. Yoksa you after some money? Huh? This clear. Hold on.
He got us more at once. Oh. Vad så? Här är det, här är det. Jag har redan samma logik. Vad är det så? Jag har kaffe kvar. Så jag är full med flugor för oss. Så
Okay. Snow lager her. Vel. Kan dricka igen. Mer kaffe då. Ah, bro.
Cristianos non so. Ma Cristianos, Cristianos. Poi no, non si sa. Poi Cristianos non so. Cristianos. Cristianos. Poi Cristianos, Cristianos no. Cristianos no. Poi, poi, Cristianos. So I have help bells. Help.
Sol. Fine, we'll see what else. Oops. Poor store. Come on, come on, listen. I'm gonna dance, you stupid. Yes, set me heavy in heaven and smooth sea. I'm gonna dance, you stupid. I'm gonna dance, Steve.
Bottom to Springer, Springer. Okay. Först vill inte jag ha det här spelet. Då börjar vi inte, vill inte ens ha det här spelet. Spelet. Så får folk tjata på mig så ska jag bara... Slå ju på rea på det här. På rea på PlayStation står det här. Allt är mycket lite. Ska vi köpa det? Nu har det liksom blivit favoritspel. Det kan vara det också. Favoritspel. Tidigare video. Klockan är Golden Current. Inte min häst. Måste nog ändå ladda upp det här. Ladda upp det här under natten ändå. Många videos som ska laddas upp. Får jag lägga på. Uppladdning här under natten. Från en fresh content. Den är ju vaknad av. Ja. Classic oatcakes. Äpple då? Så är man klar. Ja.
Para allá. Para con otra. Entré. Måste hitta när jag ska ta kvickt. Satans. Ägget snart. Kom då och ägget inte snart.
Hit the egg yellet. Eggs yellet. Hit the egg yellet. Videonun avsı da sizin artık. Buraya bakma yapar. Ne yaptı var? Nasıl var? Şöyle. Ey gerek, ey gerek. Ey gerek nasıl var? Ey gerek nasıl var? Ey yavlet kanalası. Öyleyim ama. Yok hemen. Ey gerek. Ey gerek. Ey gerek. Ey gerek. Ey gerek. Egg it off. Egg yablet. Egg yablet. Tjej han för det. Du var ju där uppe för fasen. Du var ju där uppe. Förbannad också, du var ju där uppe. Du var ju där uppe, du var ju där uppe. Du var ju där uppe för fasen. Jag går dit. Du var ju där uppe. För fan. Sat äggsjävel. Såg jag ägget där uppe. Ska vara snabbare att rida upp dit fort. Rid inte upp dit fort. Fan också vad nära det var. Jag kan nära. Fan också. Jag är nära. Men någon tjej han för det. Grattis till henne. Ögonen kletar och kladdar. Irriterande ögon. Irriterande ögon alltså. Irritationsögon. Vad fan? Hoppa ner.
Siente vad jag gör. Siente vad jag gör. Siente vad jag gör. Trött jag var. Trött jag var. Siente vad jag gör. Ögonen irriterar. Ögonen irriterar oss. Vi kan inte alls. Ögonen svider. Ja, thresher med för. Thresher. Thresher var det alltså. Okej. Vad är det här? Ögonen kletar. Runt här på något, hit upp hit bort. Man spelar också. Ja, på här. Ska vi inte åka här? Ska vi hit bort? Vad har vi runt? Vi har runt allting här. Vi har runt allting. Vi har runt allting. Vad gör vi på? Nästan åt på. Så kör jag kvar. Här. Lång väg. Ögonen irriterar och kletar och kladdar. Ögonen svider, ögonen är irriterad. Ögonen är kladdiga. Det behöver inte hästen där oss. Här är hästen här. Får hästen här. Här är nödsituation. Nödsituation. Nå, det var hon. Vad är det här? Steve Rams. Det är svårt bort och sova också. Upp där hästen. Där har fittan. Här har jag skiten egentligen. Någon som rider igen. Någon som rider. Stanna! Stanna där inne! Fan då! Fan, jag såg inte! Vet du? Jag såg inte. Fan, jag såg inte. Helvet också! Fan, jag såg inte.
そこでじゃあ、もう、来た。あ、何にしよう。スコアまで上がってきた。おぉ、ロンスコアファン。Non, non, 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 skatt ner igen. Skatt igen. Pushar det snälla. Pusha min häst mer här. Nu är skatten hans lag. Skatt jävel är hans. Nu är skatt här. Skatt jävel då. Skatt jävel då. Vi gjorde det alls helt unga här. Tror du det är den där? Tror du det är lunkat? Jag får svara att kunna lumpa. Nej, här är den där. Jag bara skrattar.